Och många flickvänner har du inte? Ja, men det är min flickvän här, vet du. Du har en ny varje dag, du vet. Ja. Har du en ny flickvän varje dag? Ja, vi ska... Nej, det är så här. Vi ska dricka öl och vara helt jävla... Vi ska dricka öl och runka kuken. CP-skadad fulle. Ja. Vi ska dricka öl och runka kuken. Vi ska dricka öl och runka kuken. Han är tuff han där, han är tuff. Det, han som, ja, det var det väl. Han är dynamitarie, vet du. Dynamitarie. Ja, det är det. Dynamitarie. Ja, visst fan. Jag får lycka till han. Lycka till han. Han gläder han när han runkar kuken åt varandra. Lycka till han. Tack så mycket. Tack.